Behöver du en bättre och säkrare smash? Jag har här satt ihop fyra filmer som kommer att hjälpa dig att utveckla din smash. Innan vi sätter igång tänker jag ge dig några bonustips. Hej och välkommen till min Youtube-kanal, jag heter Peter Eimer. Den här kanalen är till för dig som gillar tennis och vill förstå tennis bättre. Jag hjälper dig över nätet. När jag började spela tennis så hade jag ganska tufft att träffa bollen när jag skulle smasha. Och Det som hjälpte mig jättemycket i början var att spela en hel del badminton. För Jag växte upp i Uppsala på UTK-hallen och när då det inte fanns ledig tennistid så hade jag ju då möjlighet att spela badminton bland annat. Och I badminton så fick jag träna att smasha väldigt mycket och det hjälpte även min tennissmash. Bonustips nummer två är att jag ser att många som inte smashar speciellt bra blir väldigt stillastående. Så fotarbetet i smash är viktigt. Att du först kanske backar för att sen när du ska smasha kan röra dig framåt, uppåt för att få en bra träff i smashen och på så sätt sätta dina smash oftare. Bonustips nummer tre. Om du ska bli riktigt bra i tennis så gäller det att utveckla inte bara ditt baslinjespel, dina servar och returer, utan också utveckla att du kommer fram på nät efter din surv, men även efter ett attackslag. Och för att du ska bli riktigt framgångsrik framme vid nät gäller det att komma nära nät. Och har du en bra smash och du har ett bra sätt att komma upp på en smash så kan du gå extra nära nät och då täcker du nät mycket bättre. Bonustips nummer fyra och det sista bonustipset innan vi kör igång är att träna mycket smash. För smash är ungefär som en straffspark i fotboll. Du ska sätta nästan alla, kanske 9 av 10 smashar, så ska du kunna vinna. Och Det kan vara väldigt jobbigt att förlora en poäng efter att ha haft ett smashläge eller till och med missa en lätt smash. Så smash är ett slag som kan vända matchen lite grann mentalt. Då kör vi alldeles strax igång och de fyra filmerna handlar om olika saker. Första filmen handlar om sving och grepp. Film nummer två handlar om fotarbete i smash. Film nummer tre handlar om smash efter studs. Och den fjärde filmen handlar om smash. Ja, då är det dags att sätta igång och då börjar vi med den första filmen som handlar om sving och grepp i smash. Jag ska visa dig hur du slår en tekniskt korrekt smash för att kunna slå både hårdare och säkrare. Och vilket grepp du också ska använda. Följ med mig. Jag ska prata om både greppet och svingen i smash. Först så ska du ha ett grepp. Och det är därför att du vill vara stark i slagriktningen. Så du kommer med kanten på det här sättet, öppnar upp och sen fortsätter genom igenom slaget. Så med kontinentalgreppet är du stark i den här riktningen. När det gäller svingen så börja gärna med en tvådelad sving. På det sättet att du lyfter båda händerna tillsammans på det här sättet. Och du kommer i ungefär i den här positionen som jag kallar för power position. Där du ser tydligt att min vänster axel är högre upp än höger axel. Här droppas rakten ner och det blir som en kaströrelse där kanten kommer först och du träffar och går över på det där sättet. Och I och med att jag pronerar både före och efter och böjer min armbåge så skonar jag armen och framförallt armbågen på det här sättet. Och när jag är klar så kan jag se att mina knogar är på insidan och rakten pekar rakt uppåt. Så, ett kontentalgrepp med en kaströrelse och du har en väldigt bra smash. Och notera också att min arm i det här läget när jag träffar går ner mot kroppen för att göra en, en motrörelse. För att sammanfatta så använd alltid ett kontentalgrepp i Smaschen. Det är därför att då kan du ha både tryck och kontroll samtidigt. Och sen är det inte svårare än så att själva rörelsen i smashen är en kaströrelse med racketen i handen. Jag ska visa dig några olika fotarbeten i smash. Så du klarar av alla situationer som kan tänkas uppkomma. Följ med mig ut på banan. Är du framme på nät och motståndaren slår en kort och misslyckad lobb så kan du använda det av det här fotarbetet. Att du tar ett stort steg rakt mot bollen och slår till den. På det här sättet. Slår motståndaren en något längre lobb så kan du använda det av ett droppsteg för att göra det klar för att slå och sen gå på bollen. Slår motståndaren en lite längre lobb, men inte så svår, utan du har ganska mycket tid på dig, så kan du använda dig av det här fotarbetet. Att du först gör ett droppsteg och sen sidsteppar du bak och går på bollen och slår. Om motståndaren slår en bra lob som är ganska djup och snabb så behöver du också röra dig snabbare. Och då ska du använda dig av ett droppsteg och ett överkorsningssteg för det är ett snabbare sätt att röra sig. Och sen gör du upphoppet och smärsar och landar på vänster fot. För att sammanfatta de olika fotarbetskombinationerna som jag har visat. Så ska du kunna en kombination med rak fotställning och sen smasha. En där du gör ett droppsteg för att röra lite bakåt och smasha. En där du gör ett droppsteg med överkorsningssteg och hoppar upp på bakre foten och smashar. Och den använder du ofta när du är i tidsnöd. Och Den sista varianten är att du tar ett droppsteg och så sidsteppar. Och den kan du använda när du har mer tid på dig. Så ta till dig de här tipsen som jag har visat, så kommer du att ännu bättre. Det är väldigt bra att kunna smasha med studs ibland. Därför att Spelar du utomhus till exempel, så kan det vara så att solen är i ögonen, det blåser väldigt mycket. Och därför bör du träna på smash med studs också. Häng med ut på banan så ska jag visa vad jag menar. Tänk dig den här situationen att du har satt press på din motståndare rejält. Och bra spelare när de är riktigt pressade brukar ofta skicka upp en riktigt hög lob. En så kallad sky lob som jag fick lära mig att det hette. Och när bollen kommer väldigt högt uppifrån och snabbt neråt så är det svårt att få en riktigt bra träff på en smash. Och därför kan det vara väldigt bra att låta den studsa först för att få lite mer tid och sen slå en vanlig smash. Det kan också se ut så här att du spelar utomhus och eh, solen ligger väldigt illa och ligger i ditt ansikte. Eh, det kan också vara väldigt blåsigt så att bollen är orolig i luften. Och då kan det också vara väldigt bra att låta bollen studsa och få lite mer tid och kunna ställa in sig lite bättre innan du slår din smash. Och när du smashar från bakplan, för det blir ofta det när du låter bollen studsa på de här riktigt höga skylobbarna. Så sikta gärna mot mitten av banan, mitten av basrutan eller kanske något mot motståndarens svagare sida. För att sammanfatta så är det väldigt bra att du som tennisspelare ibland låter bollen studsa innan du smashar. Och det kan ha att göra med att du spelar utomhus och det är tuffa förhållanden, du har solen i ögonen, det blåser ordentligt. Men det kan också vara så att du är lite nervös och det är svårare att träffa en boll som kommer högt uppifrån. Så att, eh, träna nu på de här tipsen och eh, låt bollen studsa ibland innan du smashar. Det är naturligt för motståndaren att försöka lobba över nätspelaren på backhandsidan. Och Det är inte alltid så att du hinner runt och kan slå en smash på backansidan Utan ibland måste du kunna göra en backhand-smash. Häng med mig ut på banan så ska jag visa hur det går till. Backhand-smash kan vara riktigt bra att kunna. För att motståndarna försöker som sagt ganska ofta lobba på din backansida, Eftersom det är inte är lika lätt att smasha med en backhand-smash som med en vanlig smash. Det är också ett slag som är väldigt häftigt att kunna. Det är en så kallad crowd press. Pleaser, så det blir ofta lite extra applåder. Och när du slår en backhandsmash så gäller det att ha ett, ett bra grepp. Och ha ett, ett backhandgrepp helt enkelt. Lyft upp armbågen, höger armbåge rejält, så att du kan svinga upp mot bollen. Och Du slår på det här sättet att du har ryggen mot motståndaren när du träffar. Så det kan vara bra att, att känna till hur du ska röra efter och Jag tycker att om du smärsar rakt på det där sättet, nere i det hörnet, då kan du vrida dig om på lite mer traditionellt sätt. Men slår du en smash kross på det där sättet, då ska du ju täcka den där delen av banan. Och då kan du snurra runt på det där sättet som jag kallar för en blake -vändning. För att sammanfatta backhandsmashen så gäller det att ha en bra teknik. Och för att beskriva den enkelt, upp med armbågen och slå ungefär som en badminton-smash. Motståndaren kommer att försöka lobba på din backhandsida. Och då när du inte hinner runt så kan du slå den här backhandsmashen och vända ett svårt läge till en spektakulär vinnare. Så ta nu mina tips och träna på backhand-smash så du blir bättre. Hoppas några av de här tipsen kan hjälpa dig att spela bättre tennis och framförallt allt då smasha bättre. Du får gärna ge filmen en tumme upp. Och så ses vi i nästa film hoppas jag. Till dess, hej då och ha det bra!